testar. Idag testar vi Skara Sommarland, så det ska bli jättekul. Så nu kör vi! Jättekul här. Jag rekommenderar verkligen att åka hit till Skara Sommarland. Ja, men i alla fall, gilla gärna, eller tumma gärna ner, eller upp. Så ses vi en annan video. Prenumerera gärna på mig, så ses vi en annan gång. Hej då!